Den här filmen ska handla om fysiologin bakom smärta, vilket är ett enormt område. Men jag ska försöka lägga det på en nivå som bidrar till att man förstår var och varför våra läkemedel fungerar. För det första så finns det olika sorters smärta. Den kan vara psykogen och då finns det ingen organisk orsak till smärtan, vad man kan hitta utan det är en kriteriediagnos inom psykiatrin som finns med i DSM-manualen. Det är en viktig differentialdiagnos för behandlingen skiljer sig markant från andra smärttillstånd. Patienten kan förbättras av antidepressiva och samtalsterapi samtidigt som starka opioider är i det närmast kontraindicerade. Smärta kan också vara neurogen och då uppkommer den på grund av tillstånd som innefattar sjukdom eller inflammation i perifera eller centrala nervsystemet. Exempel på detta kan vara den kraftiga brännande smärta som uppstår vid en sosterinfektion. den kroniska och långvariga smärtan som finns vid MS, eller det väldigt vanliga tillståndet när ischiasnerven kläms åt när den lämnar ryggraden och projicerar smärta ner över hela dermatomet som den innerverar. Den smärta som resten av den här filmen ska handla om är nociceptiv smärta. Och Det är upplevelsen som uppstår när kroppens nociceptorer aktiveras. En aning filosofiskt så kan man se det som del av kroppens skyddssystem. Bryter du benet så gör det ont och därmed undviker man att göra det så långt som möjligt. Och Skulle man bryta benet så behöver det läka och får därmed inte belastas allt för mycket. Vi kan dela upp nocioseptiv smärta i två kategorier som har olika egenskaper. Somatisk smärta är det du känner om du bryter benet. Den är skarp och avgränsad till sin karaktär för kroppen är genomsatt av väldigt många smärtfibrer som sitter väldigt tätt. De här signalerna förmedlas via det somatiska nervsystemet och består till stor del av A delta-fibrer som är grövre och myeliniserade, så de är snabba. Och det är ju fysiologiskt när man tänker på saken. Trampar du på en spik ska det göra ont momentant, så man hinner dra undan foten innan man skadar sig ordentligt. De här nervändarna är särskilt känsliga mot mekanisk, termisk och kemisk skada vilket ju representerar många av de faror som finns i ens omgivning. Trampa inte på en glasskärva och stick inte handen i elden, för det är farligt. Den andra sortens nocioseptiv smärta är visceral smärta, som utgår från viscera, alltså våra interna organ. Till exempel när delar av tarmen blir iskemisk. Den här smärtan beskrivs oftast som diffus och molande och signalerna förmedlas via autonoma nervsystemet. I huvudsak via sympaticus, men några organ innoveras även via parasympaticus. Aktivering av de här smärtreceptorerna förmedlas via C-fibrer, som är mycket långsammare, men det är å andra sidan inte lika bråttom. Eftersom det går via det autonoma nervsystemet så orsakar det mer vegetativa symptom som kallsvettning och illamående. De här smärtreceptorerna är mycket känsligare för distension och ischemi, vilket ju också är vad de här organen utsätts för, till exempel venilius eller en infarkt. Både visceral och somatisk smärta uppregleras också vid inflammation. Innan vi går vidare så ska jag säga några ord om konvergens, som orsakar det vi kallar för referred pain på klockren sjukhussvenska. Den uppstår när somatisk och visceral innervering ansluter till ryggraden på samma nivå. Ett klassiskt exempel är smärtinnerveringen för vänster arm, vars nerver går in i ryggraden någonstans vid brachiala plexus. Den viscerala innerveringen utav hjärtat kommer in på samma nivå. Medan kroppen är van vid att varje dag få signaler från vänster arm och hand när man använder dem och stöter i saker, så brukar det vara desto tystare från hjärtat, om man är tidigare frisk. Om man sedan får en hjärtinfarkt och de här tidigare nerverna helt plötsligt börjar sända massa signaler, då kan det hända att kroppen tillskriver de här signalerna till vänsterarmen. Och det är därför detta är ett klassiskt symptom på hjärtinfarkt. Andra projiceringar som är bra att känna till är pankreas, som projicerar mellan skulderbladen, levern till höger axel och aorta bak mot ryggen. Att kunna de här projektionerna kan vara väldigt viktiga och det kan göra skillnad på liv och död för en gubbe med ryggverk som i själva verket behöver en kärlkirurg för sin dissekerande aorta snarare än Voltaren. Nu ska vi titta närmare på hur nervsystemet är uppbyggt och hur smärta förmedlas och modelleras och därmed angreppspunkterna för våra smärtstillande läkemedel. Ute i vävnaden så har vi nociceptorer. Till exempel i periostet på det här brutna benet. Den här nociceptorn är en fri nervända på ett primärnevron som löper i nervbanorna och till slut tar sig in i ryggmärgen där det slutar i bakhornet. Här finns det en synaps där neurotransmittorer frisätts och aktiverar ett sekundärneuron som löper upp genom ryggmärgen upp till hjärnan. I sin enklaste form har man alltså en skada, perifert, som ger upphov till en förnimmelse av smärta här. Den viscerala smärtan uppför sig på ungefär samma sätt, men med en extra omkoppling i ett mellanneuron innan signalen når ryggraden. Verkligheten är givetvis ofantligt mycket mer komplex och elegant. För de här signalerna modifieras på varje nivå. De kan uppregleras och nerregleras. Och kroppen har egna system för att modifiera hur mycket smärta som släpps igenom. Som till exempel en maratonlöpare, vars endorfiner gör att smärtan inte känns. Eller lokala feedbacklooper som inte går upp till hjärnan. Som till exempel knäsparken när man slår en knäreflex eller muskeltonusökningen i buken, så kallad défense, som uppstår när man har en peritonit. Vi ska kolla lite närmare hur det här reglersystemet är uppbyggt. Det här är en genomskärning av ryggmärgen på ungefär L4-L5 nivå. Nerverna från vår tibia och fibulafraktur har löpt upp längs med poplitea och ischiasnerven och primärnevronet når här sin ändplatta i bakhornet på den grå substansen. Här finns det ett antal transmittorsubstanser, men två av de viktigaste är glutamat och substans P. De aktiverar i sin tur sekundärnevronet som korsar till andra sidan på denna nivån för att sen stiga upp mot hjärnan i den vita substansen. Väl uppe i hjärnan hamnar nerverna på olika ställen. En del går i hjärnstammen till formatio reticularis som i sin tur aktiverar system som höjer pulsen, blodtryck och andningsfrekvensen. Andra nerver projiceras upp mot talamus, där det sker ytterligare omkopplingar och en del nerver når limbiska systemet, som har en viktig funktion för att styra våra emotioner. Smärta leder ofta till ångest och rädsla och det kan alltså vara en direkt effekt av de aktiverade smärtnevronen. Andra nerver som aktiveras skickar vidare signalen upp till cortex och då når smärtan vårt medvetande. Människan upplever alltså den här smärtan på ett antal olika plan, både bildligt talat och strikt anatomiskt. Alla delar av den här kedjan kan upp och nedregleras och det är angreppspunkterna för våra smärtstillande mediciner. Primärneuronets nociceptor blir väldigt mycket mer retbart om det pågår en inflammation. Och Neuronet har receptorer för prostaglandin och histamin. Det blir också mer retbart av vätejoner som uppstår när koldioxid byggs upp vid en ischemi. Det blir också mer retat av kaliumjoner en intracellulär jon som frisätts vid vävnadsskada. På den här nivån kan vi tillsätta läkemedel som stabiliserar cellmembranet. Och både NSAID och kortison har den effekten. Både NSAID och kortison har också givetvis en antiinflammatorisk effekt som också sänker smärtan. Vi har också möjlighet är att helt blockera signalen genom att blockera jonkanaler som behövs för depolarisering. Det är alltså så lokal anestetika verkar. Vanlig xylokain till exempel, som för övrigt är en svensk uppfinning. Även på ryggmärgsnivå sker ofantligt mycket upp och nedregleringar i ett oerhört komplext system som jag aldrig kommer att kunna göra rättvisa med de här diagrammen. Även här sker en uppreglering av sekundärneuronets retbarhet genom inflammation. Både sekundär och primärneuronet har ofantligt många receptorer på sig, men en som är speciellt intressant i det här sammanhanget är NMDA-receptorn. Den gör sekundärneuronet mer känsligt och bidrar till det vi kallar för ”wind-up-fenomen”. Det är nämligen så att upprepade smärtsignaler som passerar genom systemet ökar känsligheten det här resulterar i primär hyperalgesi, det vill säga att det drabbade området gör mer ont, men även att NMDA-receptorer aktiveras i angränsande segment och då får man en sekundär hyperalgesi, det vill säga att man får ont i ett större område. Och vad som händer då är att stimuli till exempel lätt beröring som man utsätts för normalt, helt plötsligt gör väldigt ont i det här området. De här nerverna kan också nedregleras och det finns myreceptorer som är känsliga för kroppsegna substanser och sänker nervens retbarhet. De här substanserna innefattar endorfiner, som är kroppsegna molekyler som är lika potenta som de starka opioiderna vi använder på operationsenheten. Det finns också receptorer för adrenergasystem och fenoradrenalin, vilket ju inte är så konstigt. Blir man jagad av ett lejon så ska man inte bli hemmad av att man har ont i foten. Två andra viktiga substanser som modellerar här är serotonin och GABA. Här ser vi angreppspunkter för flera av våra viktiga läkemedelsgrupper. Dels har vi den smärtstillande effekten av antiinflammation, som verkar även här, NMDA-receptorn, kan blockeras av ett läkemedel som heter Ketanest. Som är väldigt användbart, för det är nämligen också ett narkosmedel. Vi har även läkemedel som härmar kroppens egna hämmande substanser. Våra opioider härmar endorfinernas effekt och sänker intensiteten på smärtsignalerna som släpps igenom. Vi använder oss även av alfa-agonister för att aktivera de adrenerga receptorerna. Till exempel är klonidin en vanlig tillsats vid spinalanestesi. Läkemedlet gabapentin stimulerar gaba-receptorerna och även det har en nedreglerande effekt. Det kommer även nedåtgående banor från hjärnan som har en dämpande effekt genom att släppa ut endorfiner på ryggmärgsnivå. De utgår från PAG, den periakveduktala grå arean. Och det är ett område som kan aktiveras på olika sätt, från olika håll. Dels passerar smärtfibrerna här på vägen upp, vilket direkt aktiverar de här neuronen så de bildar en negativ feedback-loop. Det kan också aktiveras genom signaler från cortex. Alltså kan information och motivation få ett fysiologiskt svar i form av sänkt smärta. Vi kan också påverka det genom läkemedel och detta är en viktig nivå för både opioider och för paracetamol. De stimulerar alltså nevronen som i sin tur släpper ut endorfiner på ryggmärgsnivå. Någonstans i det här systemet kan vi även påverka det genom inhalationsanestetika och lustgas. Det finns teorier om att de här stimulerar GABA-receptorer och NO-system, men faktum är att man vet för närvarande inte exakt hur smärtstillningen av de här gaserna fungerar. Det här är en överblick över kroppens smärtsystem och hur det ger oss ett antal olika angreppspunkter för att kontrollera smärta och förhoppningen är att vi kan få våra patienter helt smärtfria.